Hjärtligt välkommen bästa publik. Jag är jätteglad att du är här. Du som sitter där hemma eller vid en skärm någonstans på distans och följer med SCENMÅNDAG. Och förstås ni alla här som är på Amos-scenen här på Svenska Teatern. Välkomna, mitt namn är Eva Kela och jag har med mig helt fantastiska gäster idag. Och idag ska vi göra en djupdykning i föräldraskapet och vi ska kasta strålkastaren på papparollen. Hur mår våra pappor idag? Vad förväntas av dem? Har papporna kommit i kapp mammorna när det gäller omhändertagande, alltså den här omhändertagande rollen i föräldraskapet till exempel? Och hur är det att vara transpappa? Det här ska vi tala om idag tillsammans med bland annat skådespelare Pelle Heikkilä. En stor applåd! Vi hälsar också direktör och forskarprofessor vid Befolkningsförbundet Anna Rotkirk. Varmt välkommen. Tack. And welcome stand-up comedian Jamie McDonald. Den här diskussionen kommer att gå också på engelska idag eftersom vi har en gäst med engelska som modersmål, men vi kommer också att prata svenska och vi försöker göra det så att det känns bra för alla och Jamie är faktiskt ganska bra på svenska, bättre än han tror. Om vi börjar där, hurdan är en bra pappa, Pelle? Det är en bra fråga. Den är ju väldigt individuell. För att en pappa kan vara så många olika saker. En pappa kan stå för trygghet, vara rolig, känslig, vad som helst. Det är en, jag kan inte svara på den frågan. Jag kan bara svara på hurdan pappa jag försöker vara för mina döttrar. Och mina döttrar skulle säkert kunna svara på den frågan allra bäst. Vi kan gå senare in på hurdan pappa du vill vara. Det är en jätteviktig fråga. What kind of a dad is a good dad? Jamie. Well, first, I think loving has to be the first thing. Everything else kind of follows. I think if you have the best intentions and you're working out of a sense of love, and then someone who is aware of all of the pressures of like what makes a good father from society or from like the past are not the same as like what actually might make a good father. So to think about, what are the choices I'm making and to try to be conscious about fatherhood, I think. Anna, vi är ju en art som reproducerar oss. Det liksom hör till våra djupaste drifter egentligen att helt enkelt föröka oss, och för en väldigt lång tid så har barn och familjerelaterade frågor och uppgifter lagts på mammans axlar, men det är liksom en konstellation som jag upplever att hålla på att luckras upp lite. Men om jag ställer en sån här fråga till dig i egenskap av forskare, det är en stor fråga, men om du i korthet kan berätta hur papparollen har förändrats över tid, låt oss säga
10-20 år tillbaka? Egentligen tar jag kanske ett ännu längre perspektiv för att den liksom stora skillnaden. Först om jag svarar, first I want to answer that question about a good father. I would say as a scholar that a good father is like a good mother. It's being there. What counts is loving and time, and kind of everything else is secondary. You don't have to read educative books, and you have to be there and to love. But that goes for all carers. I mean, actually, also grandparents or anything. Om man tänker på papparollen, så den stora skillnaden jämfört med mamman är den att pappornas roller är liksom historiskt och kulturellt sett bredare. Det finns en mängd pappor som inte ens vet att de är pappor biologiskt. Det finns mera styvfäder i familjer. Liksom den varierar mer. Och så finns det då pappor som fast ensamma sköter sina barn, eller 2 pappor som sköter ett barn. Så det är liksom, den är bredare. Och den har varit historiskt sett väldigt, väldigt olika, kanske mera olika än vad vi tror. Om vi tittar 10-20 år bakåt så kommer vi från en sån här ganska traditionell kärnfamilj där du har en försörjande far som är väldigt mycket borta och är mera liksom hemma anknuten mor, i synnerhet när barnen är små. Och vi har nu gått mot det här att det är jämnare. Båda jobbar och båda tar hand om barnen, och den här kärnfamiljen är allt mera liksom mindre. Men om vi tittar verkligen brett i historien, så de pappor som har deltagit allra mest i barnuppfostran är faktiskt de som man ser i de här traditionella jägarsamlarsamhällena. So those dads which are really around are in the traditional hunter-gatherer society. Så där ser man mammor tar också mera hand om kvinnliga släktingar om barnen, men papporna är jättemycket med sina barn där, och jätteömt. Så jag skulle kanske ta dem som ett exempel på en bra och helt väldigt naturlig papparoll. Att du är around, du är mycket med dina egna barn, med andras barn, du ger tid. Förväntningarna har ändrats över tid. Pelle, nu vill jag komma in på det där som du sa, att det är svårt att beskriva hurdan en bra pappa är, men du har en tanke om hurdan pappa du vill vara. Hurdan pappa vill du vara då, Pelle? Jag vill vara en pappa som inte är skrämmande. En pappa som är trygg. En pappa som är fjantig. Och en pappa som har fel. Och det tycker jag att det är väldigt viktigt. Och det är kanske den viktigaste saken jag har implementerat i att vara pappa, är att jag ber om ursäkt och jag säger när jag har fel. Och jag säger när mina barn vet bättre än jag. Och jag tycker att det är någonting som kanske många pappor inte gjorde förr. Och vi talar med våra barn alltid om jag är ändå en ganska grabbig pappa. Ja, liksom. vad betyder det? Jag liksom, vad är att vara grabbig? Ja. Jag är en ganska... Är det liksom att boxas lite, eller? Brottas mer. Ja, men jag brottas, och vi har det liksom... Fast vi eftersträvar i vårt hem till jämställdhet, alltså att det är 50-50. Och min fru har sagt det bra, att om båda känner att de gör 60%, så då har vi kanske uppnått 50-50. Bra sagt. Och det är någonting vi eftersträvar, och jag försöker via mitt sätt att vara en pappa kanske påverka hurdan partner de väljer någon gång i framtiden. Jag känner att det är ett ansvar också i det. Och vi är hemskt öppna med det, att vi säger alltid att sen när du någon dag hittar en pojkvän eller flickvän, att vi är väldigt öppna med det, att de får välja vad de vill och att de alltid kommer att känna sig trygga med oss. Och vi brukar inte straffa dem om de säger sanningen. Och det är någonting som har ändrat sig sedan min barndom. Ja, vi kan gå in på din barndom lite senare. Det är intressant. Men Jamie, you're a Canadian Finnish, Yes. gay, transgender dad. All of living those things. Everything. And you live in Helsinki since 2002? Yes. And you just became a dad like 4 months ago? Yeah. At end of June. Congratulations. Yeah. Thank you. Tell us about your family. So we're not hitched yet. We're not married yet, but we should be
by the end of next year, as long as the economy doesn't explode. But I'm with my partner is also a trans guy, and we wanted to have kids, and he's a bit younger than I am, and he was also off of testosterone, so we decided that he would carry the kid. And But you could have carried. I could have, but I'm a little bit older, and it's a little bit, it's the same kind of risk as somebody who is just, somebody who's over 40 and having a kid at all. And then plus the hormones may kind of affect the fertility. It's hard to tell until you go off and find out. So it was just it was the easier way. But yeah, I could have potentially. But my kid is not, strictly speaking, my direct biological kid. Although I forget that all the time. It never even really occurs to me. We ended up going through Felicitas because we wanted to have a donor who we knew. Okay. He was actually somebody who's like a member of my family. So in a sense, there is that kind of genetic connection, but also it's somebody who you know their family history, and also there's very little chance that will kind of result in a strange situation down the road, because nobody's going to show up and run off with your kid because you're still in the same family. So it's all kind of that way. But yeah, so we're both new dads, although my partner uses emo instead of isa or äiti. Okay. Is, that's good. Yeah. It's a nice term. Emo. Nice. It's a bit like Estonian. Emä is mother in Estones. How do you say? Estonian. Yeah. Okay. So may I ask, what term will you use about yourself? In which apparently languages? I am dad. Okay. Like the people at the fertility clinic looked at me and went, "Yeah, you're dad." I think it's the sweater or something. Okay. Do you have a say yourself? I radiate dad energy, and it's only getting stronger and stronger as it goes on. It's like, do you mind? I love it. I really love it. Yeah. Did you always know that you wanted to become a dad? I always knew I wanted to be a parent, and then I thought for a long time. I wanted to become a parent before I would transition, but actually the things not transitioning was kind of leaving me with a lot of open questions and a lot of anxiety about a lot of things. So it turned out that I had to go that, look, I'm going to transition, and then if I don't end up having kids, then that's that, but I have to take care of this thing first. And I had kind of just thought, well, maybe it's not going to happen for me, and then my partner shows up in my life, and turns out he wants kids, and so that box just opened up again. Nice. Yeah. Anna, hur skulle du säga att dagens pappor mår sådär överlag? Jag kan tänka mig att eftersom förväntningarna på dem har förändrats, så kan det ju finnas någon form av förvirring också. Har du någon koll på det här i ditt jobb? Vi har forskat på Befolkningsförbundet i finska familjers tidsanvändning, men det är en tid sedan dess. Det har inte samlats nytt tidsanvändningsdata, det kommer att göras, men så det är från 2010 om jag minns rätt. Sen har vi frågat ganska mycket sånt här om familjeledigheter, vill du ta mera, och sen följer vi förstås med allmänna trender. På det stora hela så mår ju finska föräldrar väldigt bra. Att det är snarare det att det är ju väldigt många män nu som inte blir pappor, och det är liksom att om man talar om papparollen så finns det väldigt många som kanske har en ambivalens och inte vet och skjuter upp. Och jag skulle säga att det stora problemet är egentligen där. Att de som får barn, och i synnerhet män, brukar vara väldigt högt utbildade, goda inkomster. Så på det stora hela har man det ganska bra. Och man har ju då en partner. Att en ensam man har ju det nästan omöjligt att få barn, för en ensam man kan inte adoptera heller. Så du måste ha en partner. Sen kan man vara två män nu och så vidare. Så det där skulle jag säga, men sen, och ni vet ju mera då om det här att hur det är att vara i papparollen. Det som jag kanske skulle vilja lyfta fram, som vi såg väldigt tydligt i den här då lite föråldrade tidsanvändningen, var den att pappor satsar ju mera på barnskötsel. Mammorna gör mera i heterofamiljer, men papporna gör också mera.
Och samtidigt jobbar papporna väldigt mycket, i synnerhet när barnen är små. Så det betyder att jag skulle säga att det småbarnsskede för många pappor är kanske ganska stressigt, för det finns det här kravet att man ska vara jämlik, minst 60%. Samtidigt jobbar ni ofta mera och är på ett sätt ändå den som försörjer mera. Familjen har ofta högre inkomster. Och ändå kommer det här kravet, så många känner att de är väldigt trötta, och ni knappar in till exempel på egna sociala aktiviteter och sömn när barnen är små. Så den där stressen kanske då finns där bland annat. Det låter lite som det där skiftet från att mammorna var hemma och sen började de förvärvsarbeta, men så skulle de också på något sätt ta hand om hemmet, och det blev liksom en sån här dubbelarbetare. Ja. Att nu är det liksom, det tippar över lite. Och jag ställde den där frågan där i början, att kommer papporna i kapp i det här omhändertagande rollen. Så jag har en känsla när jag tittar på i min omgivning att de börjar komma i kapp. It's more like the dads are becoming much more like moms today, like in the parenthood, that they actually are carers in a way that only the moms were. Do you think so? Eller känner du att det är så? I'm still thinking about what you said, and I have to say that I'm confused as a father. And jag tar det på svenska. Jag är ganska obekväm på ett sätt med att vara pappa i dagens värld. För att jag kommer från en uppfostran som är väldigt olik min egna. Och det är inte liksom en new brave world vi lever i, utan det är en new scared world vi lever i. På vilket sätt? Det är liksom, världen blir mer och mer narcissistisk och individualistisk. Och det kopplar jag med rädsla. Och det är så mycket saker som jag funderar på. Jag talade senast igår med min fru om att hur ska jag uppfostra mina döttrar? För det första är jag glad att jag inte är pappa till söner. Jag har 3 döttrar och jag är jätteglad över det, för att det ska vara jättesvårt att vara pappa för söner i dagens värld, känner jag. För att vad får de vara? Hur får jag uppfostra pojkar? Får pojkar vara grabbiga? Får pojkar vara... får de slåss? Fast vi är liksom higher primates. Vi är bara apor som har utvecklats lite mer än de andra aporna. Där kommer man ju liksom på mansrollen. Ja, och testosteron och allt det här som kommer in i kroppen. Och ska jag liksom propsa på att mina döttrar ska gå i armén, för det är jämställt. För att om pojkarna måste gå i armén så ska kvinnor måste gå i armén. Och då med den tanken så löper jag linan ut, så sätter jag dem på fronten. Och jag är väldigt påverkad av den här världskrisen just nu liksom, och funderar mycket på allt det här. Men jag märker att jag är jätte... Och ska jag lära mina döttrar att självförsvar eller slåss, att är det liksom... Om det, jag svamlar nu, men om det blir ett inbrott i vårt hem, så är det per automatik jag som går ner och möter en kille, högst antagligen kanske beväpnad. Och det ska jag inte ens liksom ifrågasätta, utan det är bara så. Men ska jag i den här nya världen, ska jag lära mina döttrar att nej, ni går ner. Förstår ni? Alltså jag är jätteobekväm i det här. Jag har tungan mitt i munnen hela tiden. Och jag försöker se det från olika perspektiv. Men jag kommer ändå tillbaka till att vad är manligt och vad är kvinnligt. Och det är så odefinierat för tillfället. Pelle is confused, as you hear, about the male role and how he should, do you say educate, or how raise his daughters, since also that role is new.
and maybe this is not true, but I have a feeling that you have been thinking a lot of gender roles, and maybe you have a clearer mind in this. Do you think that? I don't think I have a clearer mind No. in it, but I really empathize with this idea that a father role is really confusing. I'm actually genuinely very surprised how confusing it is, specifically in terms of a masculine social role, and like, for instance, I can tell, I feel myself with these pressures that, okay, I should earn this much money, and I should prioritize my work, and I should be available, but I should not cry. I should be the person who is the strong person in the family, so that everybody can rely on this guy. And whenever I feel that kind of coming in, I go like, that comes from somewhere. Like that role comes from somewhere, but it's not necessarily the way that I should go forward with fatherhood. And then I start to think too, like, oh, am I just being like am I bad at being a guy? Yeah, exactly. That kind of dad. Like, if I'm not this like big strong guy who can, be the patriarch at home, am I just a failed man? And then what am I going to teach my son? What on earth? But also I think what's really great is that I also talk to a lot of other dads my age or new dads, and they have this look on their face like, I'm not quite sure what's going on now, but I have feelings, and a lot of them are kind of going with being gentle and trying out this nurturing, caring role. And often I think a lot of my male friends, we don't really talk about it, but I see them doing it with their kids, if that makes sense. Yeah. And I don't think anybody knows where it's going. No. Really. Yeah, but you said a key word in the beginning. You said love. That's like the key or the ground in all parenthood. And I mean, om det stereotypt har varit då så att papporna är hårdare och förmedlar någon form av krav på styrka och ingen svaghet får synas och det där med pojkar får inte gråta. Så hur ska man då man ge vidare då den där kärleken på ett sätt och förmedla den till sina barn om man inte har fått det själv? Och Pelle, det är kanske någonting som du har gått och funderat på. Din pappa, du hade kanske ännu också ett knepigt förhållande till din egen pappa. Jag skulle inte säga att det mera är knepigt. Bra. Det har varit väldigt knepigt. Och jag har med åldern insett att det är inte hans fel, utan det är hans pappas fel. Min farfars fel. Och hans pappas fel. Nej, jag vet inte, men det är kriget. Just det. Han var en förstörd man. Kriget förstörde honom. Och det brukar gå 3 generationer, har jag förstått. Innan 4. Okay. Jag har hört 4. Okay. Men jag har gjort ett aktivt val med att skitet tar slut här. Och jag tror att det handlar om aktiva val överlag. Men min pappa har aldrig visat känslor, liksom annat än ilska. Och det har jag nog också tackat min lycka med att jag fick 3 döttrar, för att faders mord, det kan vara brutalt. Och det var det i mitt fall. Och det kanske inte kommer på samma sätt med döttrar. Kanske. Det försöker vara korrekt. Men jag funderar väldigt mycket på att hurdan pappa han skulle ha kunnat vara. Och det har jag sett glimtar av via barnbarnen. Och det har varit fint och vemodigt samtidigt att se att det där skulle ha kunnat vara till mig. Men jag fick i alla fall se den sidan via barnbarnen. Så. Hade du några manliga, närvarande, kärleksfulla gestalter i din uppväxt? Förutom mina kompisar.
Nej, men kompisars föräldrar nog som liksom representerar en annan sorts föräldraskap. Men jag skulle säga närmast vänner. Vi har ett väldigt bra kompisgäng och som liksom har vågat tala om känslor. Och sen är jag mera lik min mor än min far. Anna, om vi tänker på, du är inte en far, men du har en far. Och där finns en faders roll, och liksom en rollmodell som du kan titta upp på. Och han hade ju ett ganska speciellt sätt att vara pappa under den generationen. Berätta lite. Ja, jag blev bara jättetagen av vad du sa. Alltså det här krigets betydelse tror jag att det är liksom svårt att ens förstå. För att när vi alla har vuxit upp, eller 3 av oss här har vuxit upp i Finland, så det är så som flera generationer. Och min egen farfar stupade i kriget och min pappa födde 37. Han var ganska ung då hans pappa dog. Men sen var han en sån här gender equality guy. Han var med i förening 9. Det finns ett foto när jag var då hans första barn, född 66, och jag var på någon demonstration vid riksdagshuset. Och mina föräldrar hade sån här, de gick och lyssnade på någon av de första föreläsningarna, och det var att man ska dela på allt, och de var så att ja. Och de gjorde det verkligen, liksom att jag tror nog ofta alltså om vi skulle väcka någon på natten så var det min pappa, för min mamma blev så arg och ville sova. Men pappa var så där att vi vill ha surskorpor och vi vill ha vatten, och liksom det var alltid det. Och sen märkte jag i något skede att mina vänner var så där att va? Men jag trodde att det här var det normala. Liksom, och vi blev nog två väldigt liksom älskande och mjuka föräldrar, och väldigt mycket enklare än det vad du talar om till exempel. Och jag ser ju då också min bror då, som är betydligt yngre än jag, och jag tycker hans generations finlandssvenska pappor ofta är väldigt, liksom lyckas kanske med det här som ni är mera, eller kanske inte upplever det som så problematiskt, men har det här att ganska bra förebilder och själva är väldigt närvarande med sina barn, men också som jag upplever det ganska säkra i en sån här traditionell manlig heterosexuell roll. Nu kanske jag överdriver det, men jag ser också vad jag tycker är ganska lyckade exempel på det här, att man kan vara mjuk och kärleksfull, men liksom, känna sig säker i en manlighet. Jag hoppas att det går. Och den manligheten kan vara väldigt brokig förstås. Jag kommer att tänka på det där att kanske tidigare generationers pappor också, att som barn så har man liksom haft ett förhållande med dem via mamman. Förstår ni vad jag menar? Att det liksom, att jag tror att i dagens läge så skapar pappor mera individuella egna förhållande till sina egna barn. Att det inte blir så där att mamma sa att du skulle, och liksom att mamman är den här projektledaren hemma som ser till, och sen är liksom, och i vissa fall, jag kan se det i min egen familj, att det var liksom 3 flickor och så var det en pappa som var lite som ett barn. På det sättet att han hade inte lika mycket ansvar i vissa liksom uppgifter, att det fanns en projektledare och flickorna och pappa, nu får ni göra det här och det där och så där. Ja, men det där är som sagt, det är väldigt olika från familj till familj, men let's talk about your role models. We heard about Pelle's and Anna's father role models. What kind of a father did you have when you grew up? Well, I always looked up to my father quite a lot. Did you want it to become like a man, like him? Well, he's like definitely my first like role model in that sense. And yeah, I think I always had growing up, I had a pretty close relationship with my dad. We did a lot of sports. He was often the coach of like the team that I was on playing hockey or baseball. So we had a lot of like reasons to connect that way. And he worked a lot.
we still actually, what's getting better is now that I have a kid, I think our conversations get better, because finally, like, the thing that you can't explain to somebody is what it's like to have a kid. And everybody, when I first started, people, they would say, oh, you're having a kid, and they would say, is it your first? And I would say yes, and they would just go, it will be great. And but that 5 seconds where they were thinking of all the things that they couldn't say because they knew I wouldn't understand. I could see that so many times. So I think now that I have a kid of my own, I'm starting to actually have much better conversations with my dad, because at some point, when I hit an adult, we can talk near each other, but we don't really talk to each other very much, in kind of the same way as like when I was just a little kid. But now that I understand in so quickly, like almost in an instant, kind of why he did certain things the way he did, what his motivation might have been, that came crashing in very fast. And we haven't like unpacked everything, but there's definitely like the relationship between myself and my dad is definitely different. It's new because there is someone else, and now he can say, this is what I was trying to tell you all this time. For instance, I have Yes. a thought. Not long ago, we had a really beautiful realization, or I had, and then we had a good discussion with my wife about it, because the kids were misbehaving. They had a conflict with my wife downstairs. I was doing the laundry upstairs, and then I hear my wife saying, if you don't start behaving, I have to call dad. And I was like, okay. I waited and I continued, and then the call came. Pelle. And then of course I took her side, like I'm supposed to, as a parent, united front, and then we discussed what happened later. But as a father, it struck me while I was doing the laundry that she's, how do you say, she's making the patriarch more real for the daughter. Yes. You're so the you don't enforcer. have to listen to mother. Yeah. He's the authority. But I'm the authority, and don't put that on me. So you could not have said that about her. If you're not behaved, I will call could mother. the Rosa be, yeah. No, I would never say that. I would never say that. But okay. I would never say. Maybe it's just us, but we had a really good discussion, and it was a realization for both of us. Yeah, of course. That wow, okay, this is also how we teach our young girls. Of course. It was a lapsus, maybe. Yeah. And she's very progressive. She's very. She's a brilliant mother. But this was just something that was probably. Wait until dad comes home. Yeah. There was literally that TV show when I was a little kid. It was an animated thing from the late 70s, I think, and it was literally the name of the show was "Wait Till Your Father Gets Home." Beautiful. Yeah. But so you feel like you don't want to have this patriarchal authority, but then in some situations it's still expected of you, like when the burglar comes. Yeah. And that's the confusing part. And that's the confusion part. Yes, that's the super confusing part for me, because I think it's confusing for my wife as well. Because is authority always bad? No, that's the problem. I mean, it could Because be sometimes you can use it for good. And so should you only bring it up when you can use it for good, or is it you should never bring it up because you have to find something else? So that's the question of like, do I throw out the baby with the bathwater? Do I throw out? Don't. Yeah, exactly. Do I throw out the whole question of the patriarchal authority, or do I keep the good bits? And if so, how do I know what the good bits are? Yeah. It's and that's hard. the confusing part. It's hard. And some people talk about biology. How do you feel about that? Like, it's in the dad, it's in the man. You can feel how I feel about it, maybe. Yeah.
But I still think there are differences, and Of course. I'm threading on thin ice here, but there are differences between women and men, and that's what I feel. And if not anything else, physical. Yeah, and some things are social constructions, and some things are biological or genetical or. And there's an interplay. I mean, I don't think we can separate biology from culture, actually, No. in Yeah. a meaningful way. So, Maybe. but actually, and today I think, also think, I mean, with the war, with the ongoing war. So I have just also friends in Russia who are actually now. I mean, the war in Ukraine is terrible. What I heard today was that she's like, my father may be called. He's 50 years old. He cannot go to work because he's so afraid that he'll get. So I mean, so I just felt this, and it's the men. It's the men, and or I heard that. I mean, we know. So when we had this, we are back to this very archaic situation. I mean, we have women fighting on the front for sure, but mostly it's men. It's men who couldn't leave Ukraine because they had to go to fight, and now it's the men who are being summoned in Russia, and everything this will do to the men, both those who want to fight and those who have to fight, and in several generations, but also the gender things. I mean, we are so back to this. Yes. And then we have some, I'm sorry to say, some organizations who are just like, oh, the women are suffering most. And then I'm just like, well, but the men are like dying. Yeah. Young men are dying at this very moment. And it's a very male thing. And I actually wonder how I mean, in another country, you would have to go and fight now, which is just. Do you think about that? Oh yeah, yeah. Constantly. Do you? Yeah, constantly. I'm very aware of my choices and what's expected of me, and it's. I was talking about this with my wife about it, that ever since the day, and it's also a stigma for men, that ever since I went to the army, after that I sort of have the knowledge of if the situation is bad enough, I'm supposed to sacrifice my life for this country. And it's a weird feeling that guys don't really talk about, that you live with the knowledge. Most women don't. And nowadays some women do, but most women don't live with the knowledge that, okay, so that was it. Now I've lost full control of my life, because basically this steers the rest of my life. And yeah, and it's I'm really, really emotional about the thought of having to leave my children. Yeah. And yeah, but let's hope that doesn't happen. Have you talked about it with your daughters? Yes. I try to be, and I'm true to my wife always reminds me of their age, that I don't have to be that brutally honest about everything. Ja, de är 10, snart 8 och 5. 10, 8 och 5. I det här skedet kan jag berätta till publiken här på plats att om en stund så finns det möjlighet att ställa frågor eller kommentera någonting som vi har pratat här idag. Så ni kan nu redan börja fundera ifall ni vill delta. Vi kan lite fortsätta ännu här. Sorry, can I ask you? Yeah. As the situation has changed for you, Yeah. do you feel, and this is not about fatherhood, of course it is, because if now as a man do you feel the responsibility to participate in a war? You know. Yeah. For me, there's a lot of different factors in there. Of course. One is that I'm dual citizen, so I never went to the Finnish army because I was too old. Yeah. I was old enough rather when I transitioned that I didn't have to go. I know that, like, I mean, I look at my son, and I can't. I think about this when I'm like, he's there I'm changing his diaper, and I'm thinking he has to go to the army in 20 years, and that it freaks me out.
But I am not really. I'm not very good at fighting. I'm quite against fighting. I'm bordering on pacifist probably. But I really don't know exactly what would happen when it came down to it. But I do know that I definitely have a strong sense of responsibility of if I'm able-bodied and I'm available and I'm needed, then I have to go. And there's a weird switch that has happened where being needed is a thing that you can't ignore. Yeah. It's a very different kind of relationship than that towards violence that I used to have. If I'm kind of brutal about it, I used to be worried a lot more about sexual violence. And now I'm much more worried that a random guy on the street will just not like the look of me and punch me out. And I never worried about that before, but I worried about something else. So my relationship to the questions about violence and where it could come from, and the questions of bodily autonomy, which to me the army is a bodily autonomy question. Although, at the same time, where would we be without the incredibly professional army that we have here? Yeah. So, complicated. It's very complicated. Very. There's so much like everything is complicated. I'm really confused. My 7-year-old, soon to be 8-year-old daughter came home from school and looked really proud at me and said, "Is Bamse a boy or a girl?" Okay. And I was like, wow, I've never really thought about it, but I knew where she was going with it. You know Bamse? But Bamse, karhu. yes. I knew where she was going with it, but I wanted to challenge her. So I said that I think Bamse is a boy. And she's like, "No, Daddy, you're stupid. It can be either one." And I was like, okay, I understand that's inclusive and everybody can have Bamse as a role model, but is farmor a boy or a girl? And then she was like, oh. And then I asked about miniskut and lilleskut and all because the genders of the female ones were really clear. Yeah. But then the male genders, supposedly male genders, are definable. You know, you can define them as either one, but not the ones with the skirts. And all of this is really, really confusing for me. And I don't know what the right answer is to tell her, but Men vad är du Pelle mest rädd för? Liksom att vilka övertramp är det som du är mest rädd för när du går omkring? För jag får en känsla av att du liksom täcker, du gör saker mer komplicerade än vad de är, kanske. Helt säkert. Och det kanske hellre så än att du bara slentrianmässigt liksom fortsätter i samma spår, vet du, med våld och med liksom dysfunktionalitet. Ja. Men vad är det värsta som kan hända? Du sa i början att du kan medge att förlåt, pappa hade fel. Absolut. Du får ju göra misstag även om du är pappa. Klart, och jag gör hela tiden. Jag kastade idag, jag gjorde makaronlådor så fällde jag det på golvet. Jag menar, det händer. Sen tittade min dotter länge på mig när jag lyfte det tillbaka in i formen. Men det där... det var ett misstag. Det var ett misstag. Men alltså... Jag kanske lever också i en bransch som är mer progressiv än vad världen är. Och det är kanske ett problem för vår bransch. För att vi liksom löper linan ut med allting. Och jag börjar bli en medelålders vithyad heterosexuell man. Så jag börjar bli den där gubben. Och jag försöker att aktivt inte bli den där gubben. Och försöker ändå hålla delar av mig själv kvar. Så det var väldigt... Jag försöker hålla tungan mitt i munnen och försöka liksom förstå världen, men när jag inte alltid förstår världen. Så det är svårt. Före vi tar frågor eller kommentarer så I would like to know what's the biggest mistake
that you could do as a father if we, when we listen to Pelle and he's afraid of all the mistakes he's going to make, like all the overtramps. No, it's not overtramps, but you know, I just wanted Are you to calling say that. my daughter an overtramp? Yes. No, but I like the word overtramp, and I wanted to say it. The mistakes. I mean, I'm just anticipating that they're going to happen. I don't even know what they're going to be. I just know that they're going to show up. I mean, He's your role model. I've taken it for. I've assumed now that I'm going to psychologically mess up my kids, and I don't know how, and I don't know when, but I know it's going to happen. So I'm trying not to be too broken up about it. But I mean, for me, I think the thing that I would be really disappointed. I mean, if somebody turns out to be a serial killer, I will just lose my mind. But you know, like, or if like one of my, like, if my kid or one of my kids in the future would turn out to be very violent or disrespectful of other people's boundaries, or just a jerk, I would feel like I really did something very wrong. That's scary. Yeah. But I think I would also just be very disappointed if I felt like after 20 years, if I felt like if I wasn't there enough that I know my kids. Because I think you can be around a kid and kind of know them, and then there's really to like be around a lot. Bästa publik. Hur är det? Finns det tankar eller kommentarer eller någon fråga ni skulle vilja ställa till gästerna idag? Ja, där har vi en. Lite fråga, lite kommentar, som Pelle också sa att han är väldigt... För det kan hända att det inte hördes. Här var en i publiken som ville prata om att det finns olika förväntningar på männen, och att det finns ganska mycket klickar och bubblor där man kan känna att ja, men så här är ju vi när vi är moderna män, och så i en annan bubbla så kan det kännas som att att man vill hålla sig till något mer konservativt, och eftersom de här bubblorna inte så ofta kommunicerar med varandra så går det också ganska långsamt framåt, och att personen i fråga efterlyser en bättre kommunikation bubblor emellan, och att på något sätt hitta dialog. Anna? Alltså en sak som jag vet jag får ganska många personer som bara skriver till mig sådana här olika kommentarer, och jag vet inte riktigt vilken bubbla det är, men det är kanske inte den här utbildade finlandssvenska bubblan. Det är liksom fäder som ofta efter skilsmässor upplever att hela systemet är på mödrarnas sida, de förlorar kontakten. Just så här att först gjorde jag allt och jobba, och nu får jag inte se mina barn. Och jag kan då inte bedöma vad som allt ligger bakom, säkert väldigt många saker, men den här, och sen finns det de som är rädda för att få barn för att de tänker att då går det så här. Jag tror att det här är en väldigt äkta heterosexuell manlig oro som det inte kanske finns väldigt mycket kulturellt utrymme för just nu. För det är mer det här att ni gör fel och ni räcker inte till och ni ska vara det här och det här och det här. Liksom ett så ganska kvinnligt krav, moderligt krav på ett sätt. Men att den här liksom mannen, att jag gör allt och efter skilsmässan, jag blir arbetslös och nu har jag problem och det går jättedåligt och jag har förlorat min familj. Så den här skulle jag vilja liksom bara ge kanske ord till den här ångesten som jag har stött på i de här kontakterna som jag får. Ja, säkert. Och så kanske det inte finns den här traditionella solidariteten bland män, att om jag stereotypt har förstått rätt så har kvinnor lättare att söka sig till varandra och hitta lösningar, medan männen kanske då de har blivit lämnade och deprimerade så är det svårare att ta steg ut, att kanske söka hjälp. Jag måste säga bara till det här, vi har börjat i vårt det här killgänget, så har vi börjat en grej på WhatsApp var man sätter en gång i månaden en siffra från 4 till 10 skolvitsord hur man mår. Och det är en tid var man själv får reflektera, hur mår jag just nu? Är det en 6, är det en 8? Sällan är det 10. Och sen om någon går igenom något tungt i livet så är det ganska bra att följa med att okej, det har varit 5.
nu måste vi prata. Ja, det är ett ganska bra sätt bara att, och man behöver inte heller elaborera i det där att varför man mår på ett visst sätt. Ja. Men det är ett ganska bra sätt bara för oss killar på ett osynligt sätt, nonverbalt, liksom tala om sina problem. Ja. Vad var det jag tänkte? Jag hade någon kungsfråga på gång och nu tappade jag Jag bort förstörde den. det. Ja, du hade så bra inlägg här så jag glömde bort vad jag skulle tänka på. Ja, men just det här Jamie as a dad, we were talking about the different groups and expectations about how to be a dad and how they differ. And do you think that #MeToo made some big changes in the expectations on dads or well, men, of course? I mean, I really hope so. One big thing I think is, I mean, a lot of men in particular, especially straight men and cisgender men, will be looking at their previous behavior, going, "Did I overstep a line, or do I know what the line is?" And so, I hope that like also means taking some responsibility for teaching the next generation that, hey, you have to ask where these lines, you have to find out where these lines are before you can't just run roughshod over them, and to really have these conversations. Because frequently there was this idea that the guys who wear the t-shirt about how if you want to date my daughter, you have to get past me and my shotgun kind of thing. And that kind of traditional way of dealing with dating, the kids dating through fatherhood. No. Yeah, exactly. That's exactly. I mean, I understand a little bit. It's a joke, and inside every joke is a little bit of joke. So, right. Yeah, it's right. But I think being able to realize that they are the kind of because I don't think their kids' peers are necessarily going to be able to be an authoritative figure in how to treat other people, especially in a dating context. And of course, you have to have whatever appropriate conversation you have. But I think it's good if dads are actually having conversations with their kids of any gender, saying consent is a proper thing. Mm-hmm. Yeah, discussion is very important. Yeah, the problem is also I had a really good discussion about this as well with my wife, because I'm thinking about putting my daughters to jiu-jitsu or Krav Maga. Mm-hmm. And Krav Maga is maybe too violent, but then again, it's in an extreme situation that's necessary. And my wife said that, but the situation should be that our daughters would never have to be in a situation like that. And then I came, sorry, I'm just rambling here, but I remember somebody said that the problem in the world is not that there's too many negative male role models. The problem is that there's too few good ones. Yep. And I think that's something that we as fathers should really try to emphasize and be good role models. And that's what the young men need. Andrew Tate, he's not that scary because he's just one more monkey shouting in the tree. But the lack of us that at least consider themselves as progressive and warm, loving fathers, we should be more vocal about it. Ja. And I think that's... Bra. Det där måste att vi hade en familjebarometer var vi gjorde fokusgruppintervjuer och då hade vi just sån här att vill ni ha barn, vill ni inte ha Hurdana, och sen frågade vi då att har ni rollmodeller, och det som verkligen förvånade mig var att de här unga männen, de flesta var så där att har du någon pappa, de var helt att kanske min egen pappa, och så var det så kanske Barack Obama liksom, och det var det. Jag var lite sådär att just också då skådisar och
liksom att Offentliga det var personer. ganska förvånande att de inte kunde nämna ens någon, jag hade väntat mig någon Temus eller något, liksom, men nej. Att det finns så lite också av det. Jag tycker det här att kändisar och, som talar om sina barn och sitt faderskap, och vi behöver och, liksom bland beslutsfattarna också, det behövs mycket mer av det. Men också liksom, 300%. Ja. absolut, men också den här killen i butiken kan vara en positiv rollmodell. Ja, definitivt. Och liksom, alltså jag menar, vi har han har alla, inte sitta det behöver inte vara en ishockeyspelare, NHL-spelare. Bra att han är det, han kanske kan få andra att bli det. Men det handlar om möten mellan den yngre generationen och oss stofiler som på något sätt visar kärlek och empati. Exakt. Och sen tänker jag nu att ännu konkludera, så kan vi ju fundera på vilka rättigheter, du var inne på det lite, att det finns den här liksom, ska vi säga den här marginaliserade, eller den här mannen som känner att jag gör allting och ändå så räcker det inte till och så blir jag utelämnad. Det finns ju en del rättigheter som männen inte sen har. Vad finns det för saker som ännu behöver korrigeras eller rättas till så där på samhällsnivå för att det ska bli på riktigt jämställt och rättvist? Förutom de militären är vi ju inne på, men och nu har det ju just kommit en familjeledighets vad heter det? Förnyelse. Reform heter det. Så det var ju bra, men behöver vi liksom ännu bättre fånga upp förvirrade pappor? Alltså, vi har ju kanske här talat mer om den här liksom kulturella, personliga, jätteintressanta liksom, hurdan man, liksom manlighetsrollen, men så där på ett samhällspolitiskt plan så är det nog alltså det här att det skulle vara mer okej för pappor att vara också på långa föräldraledigheter eller deltidsjobba. Så kanske det är okej liksom, i era yrken, men att det är nog väldigt många arbetsplatser har man fortfarande var det bara liksom antas att det inte görs. Och där är den här familjeledigheten ju nog ett liksom symboliskt lite bättre och längre ledigheter, men det blir ju nu så att de flesta dagar är liksom gemensamma och delade. Och sen måste, det är inte så där att pappans och mammans, utan vill du flytta över dem, som kanske många ändå vill, så måste du liksom göra det steget att mamman tar mera, som det då kanske ibland går, men att ändå att liksom utgångspunkten är mera jämlik. Och jag tror det är en jätteviktig signal. Vi gjorde också faktiskt en forskning där det var en ganska stor del av papporna som sa att de gärna hade varit längre på föräldraledighet. Men sen var det olika orsaker. Så det är inte det att de inte skulle vilja, för att finska pappor är väldigt faktiskt lite på föräldraledighet. De tar inte vad de får. En fjärdedel tar nu max. Så vi får se hur det blir. Det kanske inte alls blir bättre fast de får ta mer. Men i alla fall, så det fanns en känsla att jag skulle ha velat vara längre. Och den borde man ju då stöda bättre. Absolut. Också från arbetslivets håll. Jag var 9 månader hemma med min mittersta dotter och det var det bästa ever. Jag rekommenderar starkt. Så bli arbetslös, det lönar sig. How long are you going to stay home, or are you staying home with your son? I will as long as I can, but also I will be. I work in the evening, so it will probably be that I end up being mostly daytime dad. And my partner will work in the daytime, and so I mean I'm a freelancer, so I have no concept of what work day is anyway. So it's either today or not today. Yeah. Hur ska ni fira farsdagen som snart är på kommande? Jag tänker att det kan vi avsluta med någonting trevligt. Eller har ni traditioner? Vad heter det? Dad's Day? What's it in English? Father's Day. Right, sorry. I'm a bit tired, I think. Yeah, for you it's your first. It is. Wow. Very excited. Yes. Do you have any plans? Eat a pizza. I don't know. No. Well, I think we're just gonna have a little, probably make cards or something like that and celebrate. Good. Pelle? Vi brukar ha en aktivitetsdag. Okej. Med jag blev lite förvånad först. Det här är helt genialt av min fru, för jag blev lite förvånad. Jag tänkte på något sätt sådär klassiskt amerikanskt att farsdagen är att man får sova länge och sen får man göra vad man vill. Just. Vet du, egen tid. Utan familjen. Men min fru, det var den bilden jag hade liksom, på något sätt i mitt huvud.
Jag blev lite chockad när jag hade en fullpackad dag, bara jag och barnen. Tills jag insåg att det här är ju helt genialt. Det bästa. Och min fru fick en ledig dag. Liksom. men så jag antar att flickorna och min fru har planerat något roligt. Säkert. Tusen tack. Thank you so much. Jag älskar den här diskussionen. Jag tycker den flöt superbra på tack vare er. Tusen tack. Tack till dig. Och tack till publiken och tusen tack till er som har följt med på distans. Och vi är ju hej tillbaka nästa månad i november. Den 21 november så ska vi igen samlas här på den här scenen. Och då ska vi prata om hur det känns att sörja en nära och kär som har gått bort. Men du ska ha det bra tills dess. Vi ses.